Avgörandet är väl David Rundblom. Han är ju en förbannat duktig pojke, så att, ja, han ligger väl bakom det mesta, tycker jag. Rundblad, ska han få avgöra inför hemmapublik? Han spelar mest. Han är kanske elitseriens bästa back. David Rundblad i vissa avseenden, håller man på Skellefteå så är han garanterat det. Han har avgjort inför hemmapublik och då får de i alla fall två av de tre poäng de hade fem sekunder före avslutet. Vi får ju se prov på hans fantastiskt fina teknik. Hur han kan få med sig pucken i det där trånga läget tillräckligt långt för att hitta en öppning och smälla dit den.